har vi vår gode vän Peter Einehagen. Han ska få ta den här. Halleluja. Jag skulle vilja göra så här att jag intervjuar honom lite grann här och frågar. Peter, vad var det som hände här för 3 månader sedan? Ja, jag fick jätteont i magen. Först var det så att jag skulle, det som skulle vara hungrig, va? Men sen blev jag mycket mer ont. Och sen till slut hade jag ont hela magen. Och sen ringde vi till det här vårdcentralen och de sa att jag måste åka till Danderyd. Men eftersom jag är finne, jag gjorde inte det. Man ska ju vänta lite. Men till slut vi var tvungna att åka dit. Och då tog vi bussen, vi tog inte någon taxi eller något. Vi åkte med bussen. Va? Och sen när vi kom till sjukhuset, då hade jag så ont att de var tvungna att ge mig morfin. Va? Och sen undersökte de mig och hittade inte något fel. Fast jag hade ont. För läkaren sa att det måste vara blindtarmen, men de här symptomerna som de har. Va? Och då skickade han mig till en magnetröntgen. Och de körde mig in i den här tunneln och satte sån här kontrastmedel i kroppen och sen i avdelningen igen. Och sen kom han och sa att var det blindtarmen, vi ska bort det där. Och då kom jag dit. Och de tog på blindtarmen och sen fick jag stanna 5 dagar där. Och sen fick jag brevet hem några veckor efter. Jag har skrivit allt om det där också. Men jag trodde att de skulle titta på såren och ville veta hur jag mår. Att man brukar göra så, tycker man. Och sen när jag kom till sjukhuset och in i det här lokalen och då satt det 3 stycken läkare där. Och jag stannade vid dörren och sa att hur mycket ska jag hålla av kläderna? Ja, men jackan kan du ta. Men du ska sitta här. Det var en manlig läkare som visade att du ska sitta där. Och jag satt dit då. Och han liksom började med det här att det är svårt fortfarande. Jo, han sa att han började med det här att det var blindarmen och och då, det är borta nu och men sen sa han att de skickade blindarmen till undersökning och det var fyllt med cancer och sen gick de tillbaka och tittade magnetröntgenbilderna och då sa han att enligt de här bilderna det har spridit till levern också. Att nu måste vi skicka det till Karolinska. Att de ska göra en operation. Att det enda detta som man kan göra. Men sen sa han också att det kan ligga på fel ställe. På vissa ställen kan man inte liksom operera bort det där i leder. Andra ställen kan man ta den bort. Men om den ligger på fel ställe då kan man inte ta bort det. Och då sa han att vi får gå ut. Alltså jag var i det kanske 5-10 minuter. Det var ju väldigt kallt. Och sen när jag kom till bussen till att åka hem där så då kom, jag började tänka vad sa han för någonting? Sen kom de här tankarna att ja, men jag har ju cancer, jag dör. Och sen tankarna kommer där, vi har ju en 3 här, vi måste byta till 2 och allt det där. Man började liksom planera framtiden för man ska ju dö. Sen kom jag hem och berättade till min fru om det här och sen började man ju man gråter ju, man blir ledsen och sådär. Sen ringde vi till Sven och han kom sen hem till oss och smörjde med oljan och läste det här samvittigheten. Sen dess har vi läst varje morgon och kväll i tietan. Samvittigheten, det är väldigt kraftigt. Och men sen hände en liten kontisat för jag skulle till Karolinska. Men sen fick jag brevet att jag ska tillbaka till Danderyd. För ultraljudröntgen va. Och då gick vi dit och tog jag min fru med mig för att jag ville ha lite stöd. Och när vi kom dit då var det en äldre man som tog de här bilderna. Och han sprutade också det här kontrasten och tog de här bilderna och sen innan han gick där så jag sa, får man fråga någonting? Jo, det får du. Hittar du någonting?
Jo, det är allvarligt, det är illa. Det finns någonting i leven som inte är bra. Va? Men han sa att han måste skicka tillbaka mig till Mangetrönke. Och sen fick jag tiden 9 maj. Men jag ringde tillbaka till dem och sa att jag kan inte vänta så länge. Va? Nej. Och det var en man här som sa att ring till dem. Man måste stöta på hela tiden. Man kan inte liksom bara vänta. Och då gjorde jag det. Jag ringde till den. Och det var en kvinna som svarade och sa att det är upptaget. Det finns inte en enda plats ledig. Men jag kan ju fråga någon som vill jobba lördag. Va? Att ställa upp på lördag. Och då fick jag liksom nästa lördag redan att komma in. Och då kom jag in dit och de tog den här mangetrunken igen. Va? Det tog en timme och en kvart någonting, så jag var inne i den här tunneln fram och tillbaka. Och sen i förra måndag ringde läkaren och sa det att den här goda nyheten, att de hittar ingenting, det är rent. Hela magen, alltihopa är rent, det är borta. Och jag berättade till läkaren att det är säkert över 100 stycken som har bett för mig. Och smörjt med olja och jag har fått massor med bönetygar hem. Jag har en punt med bönetygar hemma. och det här är det som har helat mig. Jag tror på Jesus Kristus. Det är han som har gått på Golgata korset och tagit alla mina synder och mina sjukdomar. Och jag är helat på grund av att jag tror på Jesus. Och då sa jag, det måste vara så. Att det är han som har gjort det under. Men sen började han förklara allt möjligt i sidan om det. Men nu är jag frisk och härlig. Ja, vi ger Jesus en riktigt stor applåd. Ska vi göra så här att om det är någon här som har en sjukdom i sin kropp och behöver hälsa, så ska vi be för det nu här direkt, va? Så om du behöver hjälp, om du behöver hälsa till din kropp, så bara räck upp din hand här. Och så ni som är runt om, ni lägger era händer på de personerna som ni ser har sträckt upp en hand. Så om du är sjuk, har sjukdom i din kropp och du behöver bli frisk, så sträck upp din hand. Så ni som sitter runt om, ni lägger era händer på de personerna, så ber Peter och så ber vi för er här då. För hälsa. Ska vi ha så, mina vänner? Så räck upp din hand om du har en sjukdom i din kropp och du behöver hälsa. Halleluja. Så ber vi tillsammans. Ja, tack himmelska Fader. Tack Jesus, du ser de här människorna som lyfter sin hand och de som är bredvid dem och ska be för dem, Jesus. Tack Jesus, ge din heliga ande en kraft för dem, att de blir helade i ditt namn, Jesus. Det här är en påminnelse för vad du har gjort för oss på Golgata kors. Du har tagit våra synder, du har tagit våra sjukdom. Och det står i Jakobs brev 5:14-15 där, att man ska kalla de äldste i församlingen, de ska smörja med olja och de ska bli helade. I trosbön ska de bli helade. Tack Jesus att du tar hand om varenda människa som är här och som har någon slags sjukdom i kroppen. Att de blir helade i ditt namn, i Jesu namn. Amen. Amen, amen, halleluja, halleluja, halleluja. Det är så här, mina vänner, det är Gud ville någonting annat. Peter ska leva och förtälja om Herrens underbara gärningar. Amen, så underbart. Tack ska du ha, Peter. Tack. Amen, härligt, va? Alla blev väl ledsna när vi fick veta hur det stod till med Peter. Men det här var fantastiskt. Väldigt, väldigt roligt. Vi har en stor Gud. Han är underbar. Han bryr sig om oss.